Nu är det dags att skrapa triss här i Nyhetsmorgon, och den som kan vinna pengar idag är Gunnar Olsson från Köpegårda. Jajamän. Vad börjar du med idag? År eller summan? Jag börjar med summan. Okej. Varsågod. Tack. De flesta brukar börja med åren. Ja, jag vet. Ja, 100 000. Är det nervöst? Ja. Mycket som står på spel här. Yes. Vad som vanligt hänger det på de sista. Vad ska du göra med pengarna? Nytt kök. Ja, då behövs det pengar. Det är dyrt i kök. Men du får 100 000. Det där räcker till ett kök oavsett hur många år du får i. Tack. Ja. För du kommer få det här en gång i månaden under x antal år. Vi får snart veta hur många år Gunnar kommer få 100 000 i månaden. Vi har en vinnare här idag. Gunnar Olsson från Köpegårda kommer att få 100 000 kronor i månaden. I minst 10 år, det blir 12 miljoner, om inte mer. Nu ska du skrapa fram hur många år du kommer få 100 000 kronor i månaden. Okay. Varsågod. Hur känns det? Oj. Pensionen är tryggad, hur du än gör nu. Ja, precis. Ja, vi kanske skulle ta blodtrycket på dig. Ja, precis. 10 år. Ett nytt kök vill du ha, men det här räcker till ganska många kök. Ja, precis. Vad börjar du spinna för planer i huvudet nu då? Ja, jag kan inte tänka hen. Vem är med dig i studion här idag? Har du familjen med dig här? Ja, familjen är med. Precis. Nu är det snart. Det ligger bra till igen här, du. Oj. Ja, det blev 10. Men du, 12 miljoner. Gratulerar. Härligt. Ja. Fantastiskt. Hur ska du fira det här idag? Ja, det måste vi bestämma med familjen. Ja. Ni måste fira på något sätt. 12 miljoner. Ja, precis. Stort grattis. Tack. Nu får du gå bort till din familj här och tack. Glädjas över detta.